Thank you.
We'll be right back.
Strömstad och Stena som vanligast. Landmärken. Väktare. Människohänder har format skrov, gjort kärna mera och ristat tecken i en hem och skapat verktyg. Hur tingen talar rösterna från förr. Evigt. Ljudenheten med musik. Och tiden. Tidvattnet sköljer runt om allt. Tiden som är vårt hem. Thank you.
Thank you.